Stefan Romare, MMA-nytt här i Rom, Italien, för EM i MMA. Jag sitter här med Andreas Knutsson som för ett par timmar sedan gick vidare till kvartsfinal i sin första internationella turnering i MMA. Hur känns det? Roligt. Du mötte ju Irland i öppningsmatchen. Det blev brottning. Hur kändes det där inne? Det var jobbigare än vad jag var beredd på, men det gick precis enligt planen. Du lyfte honom högt flera gånger. Hur kändes liksom din kondition där mot slutet? Orkar du göra samma sak imorgon, tror du? Ja, det gör jag. Och imorgon möter du Tyskland. Har du hunnit titta någonting på ditt motstånd? Ingenting. Han hade väl ingen match idag heller, så det var ingen att kolla på. Lärde du dig någonting idag av att det är en stor turnering, det är massa folk, du tränar på samma, eller du värmer upp på samma yta som din motståndare? Var det något som liksom, tog du någon lärdom av den här första matchen? Nej, det gjorde jag inte riktigt. Det finns säkert jättemycket att lära där. Så imorgon bara gå in och köra, med andra ord? Ja. All right, missa inte det. Andreas Knutsson mot Tyskland imorgon. Grattis till vinsten, tack för intervjun. Lycka till imorgon.